Hej! Välkomna åter till en ny video. Ja. För första gången i en helt ny video på ett tag med den här rosa t-shirten. Ja. Och även för första gången på ett tag med min vita Gretsch-gitarr. Ja. Nu kör vi igång. Ja. Åh, min Gud, halleluja för mig, vingar mig bär, vingar mig bär, åh, min Gud, vingar mig bär, välsign. Strö palmblad på väg för Messias, och vi väntar. Du är hel, du är hel, du är allt mycket mer än man tror. Ty nu grönskar det i dalens band, nu doftar. Jesus har uppstått, hurra, hurra.